Vill du undvika att bli biten av en fågelspindel? Då bör du alltid kolla vilket humör den är på. Om spindeln lyfter på sina framben och visar sina huggtänder är detta ett väldigt tydligt tecken på att den är defensiv. Samma sak gäller om spindeln slår med sina ben i marken framför sig. En del arter kan dessutom fräsa. När spindlarna visar detta beteende vill du verkligen undvika att sätta fram din hand framför fågelspindeln.